Kära Landskronabo. Det var nästan så jag tog livet av mig själv. Det är dags att släcka ner. Det är dags att tacka för ett underbart år. Ett år tillsammans med er. Det var inte du, det var inte jag, det var inte ni, det var vi som gjorde detta år till ett jubileumsår väl värt att minnas. För ett år sedan så stod jag här när Erik av Pommern kom och överlämnade privilegiebrevet som förkunnade att Landskrona var en stad. Landskrona stad. Jag tycker mig se skjuta vår gamle vän Erik av Pommern. Varmt välkommen. Landskrona, denna smukke köpstäder i Skåne liggandes, vilken maj stiftet till heder till oss och till våra efterkommare och till vårt rike. Det är dejligt, ja det är dejligt. Det är en förnöjelse för mig att se att så många har kommit hit i afton för att ta farväl av detta fantastiska jubelår. Ja. Landskronita. Ja, jag hör. Ni har verkligen bevist för mig Erik av Pommern, att ni har förvaltat arvet av stadens igår, idag och imorgon med den äran. Och därför så har ni förtjänat min allra ödmjukaste tack. Och som ett bevis på detta så vill jag härmed överlämna detta tackbrev. Och där i står att läsa: tack! Och nu, mina damer och herrar, nu vill jag att vi fullbordar detta jubileumsår med trefaldigt skånskt leve. Landskrona stad i leve, hipp hipp! Hurra! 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 Gott nytt år, Landskrona stad!
Det är dags att säga ring, klocka, ring. Kära Landskronabor, det är dags att avsluta. Det är dags att säga tack och farväl till ett annorlunda år. Det är dags att ringa ut år 2013 och välkomna ett nytt och spännande år 2014. När Erik av Pommern stod vid Saxons mynning och blickade ut över nejden, då fanns ingen tvekan. Det han såg var det vackraste och finaste landremsa kan visa upp. Finns på världskartan med positiva förtecken. Vi har gjort det tillsammans. Vi har gjort det med glädje och respekt för varandra. Och kära Landskronabor, visst är det som vi sjunger i visan, vår Landskronavisa. Vi har himmel, sol och havet. Ja, vilken himla tur vi har. Landskrona, det är du, det är vi. Tack för att ni var med. Tack för att jag fick vara med. Det är en alldeles speciell känsla att få göra något tillsammans. Tillsammans med er. Landskronabor, ni är underbara. Tack för er. Vi säger tack till vår borgmästare och kommunfullmäktige ordförande Lennart Söderberg. Och för att anspela på hans tal så ska vi nu låta jubileumskören sjunga Landskrona, det är du, det är jag. Här kommer Landskrona-visan komponerad av Rickard Malmström. Vi håller samman allihopa, vi är ju mitten av Europa. Landskrona, det är du, ja det är jag. Vi har himlen, sol och havet, ja vilken himla tur vi har det. Landskrona, det är du, ja det är jag. Vi håller samman allihopa, vi är ju mitten av Europa. Landskrona, det är du, ja det är jag. Ring klocka, ring i bistra nyårsnatten. Mot vindens stjärnesky och markens snö. Jubileumsåret lägger sig att dö. Ring framtidstro över Landskronas vatten.